Tja YouTube! Nu ska vi köra Forre. Och som ni ser på skärmen då. Så vi kör Forre. Och vi ska köra lite solos tänkte jag. Eller nej, vi ska köra lite kreativ. Så Nu är vi inne, jag ska bara kolla om allting är igång. Jag tror det. Okej, vi kör kreativ. Kör med andra. Och förlåt för grafiken. Det är något konstigt som har hänt. Så likea videon och prenumerera också. Så skulle jag bli väldigt glad faktiskt. Så gör det, tack. Ska bara stänga av så. Vi kör lite bio här. Eller vad tycker ni? Jag ska bara muta de här. Okej. Då att jag inte behövde. Ska man mjuta mig? Så. Sorry guys, som jag är lite dålig, men jag har inte spelat något idag. Oh my god!